Har konstmarknaden gått bananas? Staten säljer. Allt ska bort. Och så undrar vi om svenska folket håller på att bli analfabeter. Det här är mammons rike. The kingdom of Mammon Economics Pop culture, finance Mammons rika. I veckan så beslutade regeringen att sälja en av de svenska nationalklinoderna till högstbjudande Bilprovningen. 1,2 miljarder kronor rullar nu in i statskassan. Det var, var tyska företaget Tüve Rheinland ett certifieringsföretag som bland annat varit inblandat i en skandal där man godkänt en billig variant av bröstimplantat som sedan brustit orsakat inflammation och stort psykiskt lidande. Eh, det här låter ju som en perfekt aktör när det gäller att kontrollbesiktiga våra eh, bilar här i Sverige. Eller vad säger du? Ja, jag önskar bara att de använde sitt fullständiga namn. utan... Inte bara det står för um, Teknischer Überwachungsverein. Rheinland. Jag skulle vilja ha det på en t-shirt. Ja, Det är snyggt. Det låter som ett otroligt bra industriband. Från Tyskland. Ja. Men kan inte, man redan göra... Jag ser redan nu att det finns synergieffekter. Man åker till samma stationer och kontrollerar bröst och bilar. Titta inte på mig! Alltså, jag har varken körkort eller... eller... Ja, men mammografi. Uff, här. Vi, vi, vi besiktigar din bil samtidigt som din fru får mammografi. Nej, men allvarligt talat, eh, 2010 då avreglerades alltså bilprovningsverksamheten. Det här är väl naturligt nästa steg? Vi har ju redan privata aktörer. Varför ska vi ha ett statligt företag som kontrollbesiktigar våra bilar? Mm. Jag, alltså jag fattar ju den, den, det argumentet. Jag gör det. Mm. I, jag tänker samtidigt, varför ska staten inte ha det? Mm. Det, det, liksom på samma sätt som det är sätt som hindrar. Sen är inte just bilprovning någonting som jag känner väldigt starkt för. Jag tycker att Staten ska äga allt som är infrastruktur i ett land. Räknas det här som infrastruktur? Jag vet inte. Jag känner nog ganska starkt för Bilprovningen. Därför att det har ju visat sig nu med den här halvmesyren... En halvavreglering har det ju varit. Mm. Det är ju jättekonstigt. jättekonstigt. Eh, ...att eh, man kan muta sig till att ens bil går igenom. Då får vi ju trafiksäkerhetsproblem. Mm. Alltså den här Alltså Korruptionen, eller bara det att, att, eh, att kriminella kan liksom köpa in sig även här och så liksom blir vi alldeles paffa efteråt. Oj, vad naiva vi var och så där. Jag... Ja, ja, nej, jag håller på statlig du, ja, du, du, du är emot att man säljer det här för 1,2? Ja. Kommer det att bli dyrare? Ja, det har blivit det har blivit –Det dyrare. Man har gjort en undersökning. här. Det är Riksrevisionen som, som har funnit att priserna ökat med 56 sedan avregleringen 2010. Såklart. Men Det är inte en jättehög prisökning, måste jag då tillägga. Men, men, Tillgängligheten har ja, blivit väldigt mycket bättre. Alltså, ja, det, ja. Det, det är, det är ju ja. jätteenkelt okay. att hitta en besiktningstid idag. Det finns okay. bilbesiktningar precis överallt right. right. Kommer de att ha, någon... ha någon konkurrent? För det, finansministern har väl sagt att det här kommer inte leda till ökade kostnader? för bilprovningen. De har ju redan... Men, men, ja, då funkar det inte. Då blir det Arlanda Express av alltihop. Det blir en, du menar att det kommer att köpas upp av en kedja? Ja, något sånt, och sen blir det dyrt för alla och dåligt. Nej, men det finns ju flera privata aktörer. Alltså man och har ju avreglerat dåligt. Då funkar inte kapitalismen man... om inte priserna går ner. Det är det som är målet. Att... Nej, kapitalismen kap, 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 går inte ut på att konsumenterna ska vara bättre, utan att de som äger ska göra profit. Det här det är... är jag det jag, jag var, med. Det är du har missat med. ett system för att skapa välstånd till många. Går det inte det, så måste man modifiera kapitalismen. Är... Vi har så mycket att prata om! Men varför, varför accepterar vi det här? Då? Om vi nu är, alltså det är många som är mot dessa avregleringar, men, men ändå accepterar vi. Det är inte så att vi går ut och demonstrerar, eller ni går ut och demonstrerar mot avregleringen av ja, men Om vi skulle avreglera och privatisera skolan till exempel, då tror jag att jättemånga skulle protestera. Men då, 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 då. Jag skojas med <skrattar> <skrattar> men Jag undrar också... Därför att, alltså det går inte att vinna ett val för ett parti idag som går, försöker vinna ett val på att vi ett ska privatisera mer. Det har ju inte en chans, ett sånt parti. Och Inför varje val så säger till exempel socialdemokraterna att vi ska göra någonting åt det här med vinsterna i välfärden privatiseringar blir inte riktigt som här tänkt och så gör man ingenting i alla fall. Det finns väl inget politiskt tryck bakom därför att partierna inte mm. tar det, är väljarna, om det. Ja, ja, ja. Nej men de att väljarna, väljarna, väljarna tror att de ja. ska göra någonting åt det här. Det, alltså, om man kollar på undersökningar så är det en stor majoritet som är emot privatiseringar men det får ju ingen politisk push. Nej. Därute. Vad tror ni vad är nästa bolag att privatiseras då? Är det något... Bolaget, systembolaget. Systembolaget? Ja, det tror jag. Men är det möjligt överhuvudtaget? Tror Absolut du det? med den här gårdsförsäljningen och att vi har ett undantag i USA. Där tror, mm. tror jag man kommer röka på. Alla alkoholister måste konfronteras med baggingbox på i matbutiken när de handlar sitt bröd. Det... Jens, att det där är alltid liksom slut. Bilden. <laughs> bägen in på Ica. Liksom. Vi kan inte drömma större än bag in ja, Det är så det ser ut utomlands. Jag tänker, min pappa ser ihjäl sig. Alltså, jag, han, ett av mina sista samtal med honom handlar om att han ville kunna gå och köpa eh, sitt bröd utan att konfronteras med alkohol i sin kvartersbutik. Han var livrädd för avregleringen. För mig så är det här en solidaritetsfråga. Faktiskt, med de som inte klarar... Tror du att borgarna vågar röra Systembolaget? Jag är emot Systembolaget, men å andra å sidan har det vissa fördelar. För Jag gillar inte att gå ut och handla alkohol i andra länder. Jag tycker Utbudet är väldigt begränsat. Ja. Och systembolaget har ett bra utbud. Men vad gäller privatiseringar... Jag tycker att kungahuset ska säljas till Technischer Überfruhreinrein. <laughs> Mammans ja, På tal om att säljas ut. Vår avreglerade svenska skola mår ju inte jättebra. det är ingen nyhet. Men Svenska Dagbladet rapporterade här sistens om att eleverna på svenska universitet och högskolor saknar grundläggande läs och skrivkunskaper. Men problemen syns tidigare än så. En fjärdedel av 15-åringar läser så dåligt att de inte förstår innehållet i en text. Redan som 10-åringar klassas runt en femtedel av elevernas läsförmåga som låg eller under låg nivå. Åsa, vems är felet? <laughs> vems är felet? Vem ska vi ställa ut på Stortorget? I jag tror att det finns väldigt många skäl till det här. Men Ett men är att den kognitiva förmågan har förändrats hos barn med allt skärmande. Jag tror att Man har inte tålamod. Och ögonen har inte riktigt förmåga längre hjärnan att liksom läsa text. Men Vad är det som det håller på att hända? Är det, är det här en samhällsförändring? Jag tror att det är en förändring i människans hjärna. faktiskt. Jag, hur vi tar in information. Och det är ganska skrämmande. Tänker jag. Så men, eh, människor de blir dummare och dummare och datorerna blir smartare? Och smartare. Jag, tror att, jag, tror att, jag tror att skärmandet kan göra oss intelligentare på många sätt också. Men det här med att, att tillgör, tillgodogöra sig text... Det, det tror jag, den kunskapen... Jag är på väg att förlora för Men är det, är, det, Agri, vad säger du? Är, är det viktigt att tillgodogöra sig text? Det viktiga är väl att tillgodogöra sig information? och fakta? Jag alltså, är kanske fel person att fråga för att jag liksom ägnar mitt liv åt att lägga värde i text. Men jag skulle ju hävda att det är omöjligt att tänka om man inte kan läsa och skriva. Alltså mm. att, att Tanken är så djupt förknippad med det man gör när man läser. En men text. tror du verkligen det? Ja, alltså, alltså, det Hänger ja, inte tänkandet ihop med att man har ett språk? bara? Ja, men I och det räcker med att du det, kan prata. så kan du tänka. Det språket, Måste du kunna skriva också? Nej, men Jag, jag antar att det språket också försvåras. För Det är inte så att de inte kan läsa bokstäverna. Det är att de inte mm. har ordförrådet, De har inte en förmåga att följa ett resonemang. Vi är ju ett textbaserat samhälle jo. fortfarande. Alltså, kidsen och vi alla. Mm. Det är inte så att vi inte läser längre. Vi läser ju mycket, mycket mer. tidigare. någonsin också. Ja. Men vi har inte förmågan att sitta och läsa en 600 sidor lång bok. Nej. Ja, jag fick inget tydligt svar där av Åsa Lindeborg Men jag vet Fredrik du är mycket för att eh, ansvariga syndare ska straffas offentligt i varje fall när det gäller kommunikationer i storstaden. Vem, vem, vem tycker du att man borde slå i bojor här? på Stortorp? Jag är rädd att det är delvis mitt fel. Jag röstade på Folkpartiet. så många gånger. Och det är De som drev igenom digitaliseringen av den svenska skolan. Det är De som ansåg att det var mycket viktigare att eleverna att tillgång hade till datorer än till pennor, papper och böcker. Det var De som såg till att massa profithungriga företag kunde sälja på skolorna massa olika kommunikationssystem och, och appar på läsningens bekostnad. Så ja, jag, jag tror att Folkpartiet... Den... <laughs> Förlåt. Jag <laughs> är ansvarig här. Men, ja, men vad ska man göra åt det här? Vad ska man... jag... Jag, jag, har, jag har en idé. Uh -huh. Höj momsen på ljudböcker och e-böcker och ta bort den helt på vanliga pappersböcker. Jag tycker att Man ska stötta antikvariaten, väcka liksom glädjen kring gamla böcker. Antikvariaten har det tufft just nu. Jag har läst en artikel om att en artikel Andrahandsmarknaden för böcker har liksom gått åt skogen fullständigt. Så man måste skapa en, en bokhype och Det har många försökt med förut. Men... Jag tänker, jag läste en väldigt intressant artikel på Expressens ledarsida häromdagen om, om just den här att inte barn kan läsa och skriva i Sverige. Vad beror det på? Och då sa det där i alla fall att på så så har man inte den här gamla metoden längre där man ljuder sig igenom kunskapen. att, lära sig att läsa. Utan De som blir lärare de, de får lära sig massa olika metoder även de som är betydligt dokumenterat mycket sämre. Mm. Och så säger, får man bara säga du kan, du kan undervisa på vilken metod du vill. väl själv. Det här, här valfrihetssamhället mm. i utbildningen gör... Man ljudar inte längre. Man ljudar inte längre. Och då, då, alltså 95 procent av alla lär sig läsa genom att man jud, med den metoden där man ljudar. Och Det gör man inte längre. Utan, jo, alltså många gör ju det, men det finns också lärare då som använder andra metoder. för de de tycker att de är bättre. Och Just den där anything goes, tror jag, mm. är ett problem här. Och så fick jag också veta... via den här... Expressens ledarsida, Patrik Kronqvist var det som skrev. Att mycket av lärarutbildningen går ut på att man ska teoretisera kring läsande men inte de praktiska övningarna. Alltså Pedagogiken är eftersatt, menade han. Jag tyckte Det var intressant. Mm. Men det är inte bara ett svenskt problem. USA har samma. De kommer till universitetet kan inte läsa och skriva. Mm. Så det, är, det är västvärldens hela problem, att vi håller på att tappa det här. Um, jag tycker att det är väldigt märkligt, och det är säkert inte så på alla skolor men flera skolor som äh, släktingar till mig eller kusin till mig har gått på har, har de kunnat gå igenom hela utbildningen utan att läsa en hel bok. De har läst utdrag. Aha. De har mm. inte läst en bok. Just började, just just det. Och där, det tycker jag är sjukt. Alltså det, det borde inte få vara så. Har du gått hela gymnasiet så ska du ha läst en bok. Mm. Nu, Regeringen är så oroad att man har gett en utomstående part, eh, OECD... Bilprovningen, ja, tror jag. också. Jo, att analysera varför just Sverige tappar så stort i läsförståelse och matematik. Eh, det här får oss på Mammon-redaktionen lite att tänka på en sketch av komikern Tim Robinson, som sedermera har blivit en meme. Vi ska ta och titta på den lite. Did anyone see? Someone drove a hot dog shaped car through the window! Driver's gone. Somebody call the cops. We need to find that driver. They could have killed someone. Whose car is this? Yeah, come on. Whoever did this, just confess. We promise we won't be mad. What? Vi we'll and ta din bil och dra! Vem försöker de lura? här egentligen? Det är, det är väl uppenbart vem det är som är ansvarig för detta haveri i skolan. Eller? Ja, så alltså, vi, vi är väl alla ansvariga. till viss grad. Jag tror att Sverige som land är otroligt teknikoptimistiskt <går> mer, än, mer än de flesta länder mm. i, i denna värld. Och Uh, det finns någonting förlegat med boken som teknologi som vi tror ständigt kunna förbättra på många olika sätt. Och Vi kan förbättra vissa saker, men vi måste vara medvetna om att en del går förlorat, och den delen tycker jag är fortsatt väldigt viktig. Sen är det för sig intressant att vi i Sverige vi har så låga, låga värden på alla de här proven från OECD. Och så vidare, och vi är så... På där. Men, ja, men vi, vi får dåliga resultat. Barnen är i princip analfabeter. Vi är obildade. Det går inte att ha oss i möblerade rum. Ändå så har det gått så otroligt bra för svenska techföretag. Vi har liksom högsta andelen um, uni unicornföretag per capita näst efter Silicon Valley. Det, om vi nu är så ofattbart korkade och obildade, varför går det bra? Det är lite som med humlan som egentligen inte borde kunna flyga. det är för sig en myt, men Humlan är liksom för tjock och klump för att kunna flyga, hävdas det ibland men kan flyga ändå. Vi, vi fattar inte hur korkade vi är. Utan vi bara kör på. Och Det är väl ändå något positivt? Att ja, absolut. Vi, vi har inte omfamnat vår dumhet. Tillräckligt mycket för <laughs> ja, men man, det, det, man ska väl också ha lite, precis som du säga, lite perspektiv. Vi ligger ovanför, eller våra elever ligger över genomsnittet i OECD. Men det är fästligt att du säger här du börjar prata om unicorns. för Det finns ett land som är outstanding i de här Pisa-undersökningarna och som också har fler unicorns per capita än Sverige. Det är Eskilstuna. Ah. Eh, estniska elever är mycket bättre än svenska elever på matematik, naturvetenskap och läsförståelse. Men jag, jag råder mig med att titta lite på, jämföra olika länder med Sverige. Och då kan man ju konstatera att såna här länder som ofta framhålls som ofantastiska föredömen, till exempel Schweiz då, eller Sydkorea Alltså, trenden är, ju, precis som Agis säger, trenden är ju, den ser likadan ut mm. i väldigt många länder men den är mer dramatisk i Sverige. Eh, och I Estland så ser den helt annorlunda ut. För där, har man haft ett, där har man återhämtat en rejäl, en rejäl dipp. Men eh, vad, vad är liksom vägen ut ur detta? Då? Eh, är, är det det gamla vanliga? Förstatliga skolan, förbjud vinster i välfärden. Har... Nej, men jag, tror inte att, jag tror inte att det här... alltså Segregering och sånt där, det har att göra med, med eh, ekonomi. och så. Men här tror jag också det har att göra med pedagogik eller bara vad bo, barnen tillåts göra med sina skärmar. Och, så. mm. och sånt. Jag tror inte att man bara ska lägga in ekonomi. här utan det... Samhällsoptimismen. Samhällsvärderingar. Samhällsvärderingar är ju jätteviktiga. Är det, är det, är det status att läsa böcker? Så kan det ju faktiskt Via de, den digitala, förslappande underhållningen uppstå intressanta effekter. där folk faktiskt börjar läsa. Min, min dotter var, har upptäckt litteratur tack vare Booktok-trenden. Mm. Man går in på, I en bokhandel nu i Sverige så står det Booktok, och så är det alla författare som har ja. på Och Den försäljningen är enorm mm. bland tonårsflickor som, som har börjat läsa, i hög grad, tack vare Tiktok. Ja. Mm. Vi kan, vara, vi kan vara ironiska, vi kan vara eh, sarkastiska i Mammons rike men vi är också barmhärtiga och konstruktiva. Därför tänkte jag att alla här i vår panel ska få komma med en Enkel, genomförbar åtgärd som skulle ha effekt för läsförståelsen i svenska skolan. Fredrik han har redan varit inne på, på konstruktiva reformer. men ni andra ska också få uh, ja, men, alltså, när Jag pluggade i Frankrike, i gymnasiet där och vi hade faktiskt tre böcker som man skulle läsa under sommarlovet. Tre romaner. Uh, det fanns en lista, man fick välja tre av dem och sen skulle man ha läst dem. Och Gjorde man inte det då fick man smäll? Nej. man fick inte smäll, men, men det blev tuffa första veckor där när man skulle låtsas att man hade läst dem. För att det, ja. Så, och jag tror att det är bra att få in läsningen även utanför liksom, skolan. Ja. Att, att man har det hemma. Sen kan man som förälder göra jättemycket genom att bara sitta och läsa framför sina barn. Ha en papperstidning. inte bara sitta på en padda. Ja, alltså Grejen är att, att barn gör ju som sina föräldrar. Att även om de tycker om att läsa skolan... så Om inte föräldrarna läser själva hemma, så kommer man inte att läsa själv som vuxen. heller sen. Så Det är mycket som går i arv. Här, faktiskt. Jag har inga, jag, vet inte, jag har inga bra... Jag vill bara spränga hela skiten i luften. Spräng hela skiten ja. i luften, säger Åsa. Det är konstruktivt för skolan. då. Du var inne på att man skulle höja momsen... Ta bort momsen på böcker? helt. Mm. Utomför... Det, var, det var ganska intressant. faktiskt, Att, att man ska ta bort momsen på, på, på riktiga böcker och höja den på ljudböcker. Ja, men ljudböcker, det... vad är det? egentligen? Kom igen! Jag, ibland träffar folk som säger oh, boken, så jag lyssnat på den förra helgen. De säger att de har läst den. till och med. Nej, Men du har inte läst den! Du har lyssnat på någon som läser upp den. Jag, jag begriper inte det där. det Okej, okay, förlåt. Jag är, Jag är beredd att hålla med. Jag tar det lite som ett hån när folk har sagt att de har läst min bok. Jag har lyssnat på den på väg ner till Skåne i bilen. Ja, det är ett ja. oskick. Keep watching the kingdom of, man. Keep watching the kingdom of man. Ja, Den internationella konstmarknaden den börjar alltmer framstå som en avancerad penningtvättverksamhet. I onsdags då sålde Maurizio Cattelans verk Comedian för 6,2 miljoner dollar under en auktion på Sotheby's. Köpare det var den kinesiske kryptomiljardären Justin Sun. Och då kanske ni undrar vad var det här för mastigt konstverk. Jo, en banan fasttejpad med gaffatejp. Ja, med risk för att låta som en kulturreaktionär gubbe varför i hela fridens namn skulle den här fasttejpade bananen vara ett konstverk? Jag tror att Om någon av oss hade tejpat upp bananen så tror jag inte det hade varit konst. Utan... Möjligtvis Agri, då. Ja, men, ja, eller, eller hade jag tejpat upp den hade det inte varit konst. Nej. Utan det har väl att göra med att konstkritiker slår knut på sig själva och säger att det här är konst, försöker hitta någon innebörd och att det finns någon som har lust att betala för det. Och i det här fallet att vi är så många som är ifrågasätter om det här är konst. Vilket gör att då laddas den här bananen med någonting intressant. Liksom. Så, så du det tycker det konst. inte att det är konst? Jag tycker att... Jag kan inte svara på vad som är konst. Jag tycker, för, mig, för mig så är det här... Det är helt absurt att det är så mycket pengar i en banan. Och Samtidigt så vet jag att Jättestora konstnärer i, genom tiderna har brutit alla gränser och tabun och hoppat över liksom, normer. och sådär, vad man får göra. Men är, man är, man är, lite, är man inte lite trött på den här eviga frågan? Är vad är konst? Jag är skittrött på, på det, här, när man, det här ironiska när man inte ska veta om konstnären leker med en eller inte. Leker med köparen eller inte. Mm. In en the del av konstverket är svaret. Det är vad tittarna känner när de står framför det. And it is och det är det samlarna betalar. Det här verket måste alltid bli auktionerat. Det här verket har sin grund i att ifrågasätta hur vi värdesätter konst. Den här köparen, Justin Sun, han får ju inte själva konstverket men han får ett äkthetsintyg som ger honom rätt att reproducera den här bananen med gaffatejp. Det låter lite som en NFT. Ja, men alltså, det, konstverket är väl idén om bananen? typat på en vägg. Uh, och I hundra typ år så har man tänkt kring hur man ska kunna sälja verk som inte är en tavla på en vägg. Mm. Och det är, NFT är en lösning på det. Det är ett litet diplom som säger du äger den här filmen, som givetvis är reproducerbar. Det är, ju, det är en del av, av konstvärldens problem att sälja verk som inte är fysiska objekt på det sättet. Mm. Jag tänker Det var intressant att komma hem till den här kryptomiljardären och, och kolla om han tejpar upp någon banan. Jag tänker att Det, det, det borde föreligga risk för odör, skadeinsekter, bananflugor. bananflugor... Vad tror du? Men, han, han får ju också rätten att kalla bananen han tejpar upp för ett originalverk. Mm. Den bananen är värd lika mycket som, som den första. Mm. Så han kan vidare den rätten. jag läste en analys av konstverket. att Maurizio Catalan vänder en spegel mot samtidskonsten och ställer frågor väcker tankar om hur vi tillskriver konstverket värde och hur vi definierar konstverk. Det här är väl exakt vad Marcel Duchamp gjorde 1917 när han ställde ut en urinoar. Ur Visst. Är, det, är det någon skillnad? Ja, men Det är, det är därför jag och Åsa är lite trötta på det. här. Det är, det är liksom Dan Volgers all over again. En så kallad trickster artist, en, en filur, en upptågsmakare. Han gjorde också en toalett i 18 karats guld, som man kallade Amerika. För att Amerika alltså... kanske är rikt, men det är också en toalett. Den, tycker jag är, den är smartare, skulle jag säga, den är ju roligare. Man ser gjorde han en, en skulptur av en påve som har träffats av en meteorit för att Gud kanske inte gillar påven. Alltså jag, vet, jag vet en miljard black metal-band som gjort mer intressant blasfemisk konst på sina skivomslag. Det det men, men det är också... Liksom han, vi skulle inte kunna tejpa upp en banan. Det här är ändå en ändå Catalana har haft en retrospektiv på Guggenheim. Han har liksom cred i den världen. Och därför, därför är hans banan på en vägg värd mer än någon annans. Det det finns ett äkthets... Liksom. Men det... Vad va, va gör, va gör du nu? -nu, nu är ditt plagg värt mycket, mycket mer. Nu har jag tejpat fast en banan på en svensk ekonomijournalist. Jag vänder en spegel mot det nya mediesamhället, Handelsbankens satsning EFN. Och jag väcker tankar om hur vi sätter ett pris på journalistik. Och hur vi definierar journalistik. Så Köp eller sälj? Jag köper, jag tycker det är en bra idé. Nej, men alltså, grejen du får är... inte kavajen. den följer inte med. På, jag, vet. Nej, men då, jag, vill, jag vill bara ändå säga det här, att det här... Jag tycker det är ett dåligt konstverk. Jag, det, jag försvarar inte det. som liksom, ett bra konstverk. Men med tanke på hur fucking svårt det är att nå ut med konst så är det det här vi sitter och pratar om, så är det, det här som media sitter och pratar om. Och bra konst försvinner iväg. Så det är liksom, jag, jag fattar att man tejpar upp en banan för att på något sätt bryta igenom till det vanliga folket, som inte längre bryr sig om konst. Men alltså, bry, jag, jag bryr sig inte vanligt folk om konst? Det att de inte har inte råd att köpa konst själva. Ja, jag kan köpa mina affischer på, på Ikea. När jag var barn då kunde man låna tavlor på bibliotek. Du är fint, ja, ja, så kunde man ha dem i ett halvår på väggen och sen så kunde man Kommer du ihåg det här? Du ja, det, är så ihåg. det. Vilken Ja, vilken sympatisk idé Ja, eller man, liksom, det fanns så här konstsällskap man betalade någonting och liksom man fick hyra och så här. Det var ett helt annat sätt att förhålla sig till konst Då har alla bara fisser för man har inte med någonting annat mm. Det är möjligt att det här är en bra konstnär i, i väldigt mycket han gör, men jag är skittrött på det här att, man ska, att konsten blir intressant bara för att den kan laddas med pengar på det här sättet, och det är förgängliga i den. Och, och att vi liksom ska gå med på att människor som har lite för mycket pengar ska definiera vad som är den intressanta konsten. nu. Det är något cyniskt med den här bananen, tycker jag. Mm. Men Om man kollar på typ konsttidskrifter ta ja. till exempel. De, kommer ju, de publicerar inte längre negativa recensioner. Överhuvudtaget. Allt är positivt. Mm. Jag minns inte sist jag såg en negativ. det var väl där de gjorde de eh, Björk hade någon utställning, och det var okej, okay för hon var utanför. den världen. Köparna vet ju att det är saksamma samma, för att den har ett marknadsvärde av 6 miljoner dollar, och då går det att kränga vidare. Och det Men var... inte alla evigheter? Det här är något Alltså alla konstverk ökar inte värde. Nej nej, bara... nej, nej, nej. Jag fattar. Men, men som en liksom snabb investering, så tror jag att varför inte? Liksom? Men man tar ju alltid en risk. Och jag tror att det du sa i början, att det är en penningtvättmekanism. Det är det lättaste sättet att tvätta pengar på denna jord är ju att köpa samtida konst. Mm. För dess värde är ju bara vad jag är beredd att betala för det. Mm. Vad tror ni om det här äkthetsintyget? Hur, hur stor är, är risken för att det hamnar i någon slags uh, freeport där rika människor förvarar sin konst i, i väntan på uh, att realiseras? Heato Steril har ju en fantastisk bok om just det som heter Duty free Art som visar på hur mycket konst det är som, som faktiskt sparas på det sättet som ingen någonsin får se, för de är investeringsobjekt. Uh, och det kopplar ju till det Åsa säger, att man bara för några generationer sedan så kunde man det var inte billigt alltid men man kunde köpa konst av samtida konstnärer mm. relativt lätt. En, en medelklassfamilj hade råd med en stor samtida konstnär. Det är ju omöjligt idag för att de är investeringsobjekt och de liksom ska sparas på någon freeport utanför Schweiz eller Norge. Eller det är, det är inte bra. Konstvärlden mår inte bra. Shop of Sally! Bing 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 bing. bing, bing. Jag tänkte att Fredrik, du ska få börja med att uh, lägga en uh, affärsrekommendation. Ja, då säljer jag ett ord jag stör mig på. Jag, jag älskar svenska. Ja. Jag älskar när man blandar upp engelska med svenska lite grann på ett kreativt sätt. Jag minns när jag kom till Stockholm i början av 90-talet och jag var på en musiktidning. Och om de hade ville att jag skulle lyssna på något så sa de Fredrik, vibba in det här. Mm. Eller, eller, Fredrik, checka ut det här. Och sen när jag hade vibbat in det eller checkat ut det, om jag gillar det, då var jag nere med det. Ah. Då är jag nere med, med musiken. Ah. Sånt älskar jag. Mm. Men... Nu har du blivit 52 <här> år. <här> Nästan 52 år. Och jag, jag blir så arg. Och det, och det här ordet läser jag i tidningen varje dag. för Nu går vi in i Black Week. Affärer har inte längre erbjudanden. De har deals. Ja, oh, just det. det står här är några fräscha deals från Elgiganten. Inför Black Week. Jag tror att tyvärr, jag jag säga det, jag tror faktiskt att McDonald's har en del av ansvaret här. För De började erbjuda deals redan för 6–7 år sedan. Mm. Och nu tar det aldrig slut. Erbjudande okay, det är längre ord men det, är ett, här, det är ett vackert svenskt ord. Mm. Behåll det och sluta med deals. Sälj deals. – Åsa? Jag vänder mig till dig. Mm. Mm. Nej, men jag har ju varit så, så destruktiv. här hela det här programmet. Ja. Jag vill ju sälja ja, saker it. och ting. Nej, men jag säljer Klarna. Aha. Ja. Apropå deals... Nej, men apropå att jag har eh, aldrig bett om att få köpa något via Klarna, men det sker ändå. Mm. Och, eh, därmed så tycker de att de har rätt att pracka på mig en väldigt aggressiv reklam om att jag ska köpa ännu mer deras tjänster. De är extremt invasiva. Det är som så här kanada yes skitar ner liksom, äh, min, äh, min mobil. Och Jag blir jätteirriterad, för jag kan inte avregistrera dem. heller. De kommer liksom tillbaka. B Mm. Deras AI-motor har superkoll på konsumenten mm. Just det. Och Ändå försöker jag alltid gå runt för att inte betala via Klarna, utan betala med eget kort. och Och bla bla bla, bla. Och Ändå så hamnar jag i det där uh, rosa helvetet. Mm. <laughs> sälj Klarna. Det är fler som kommer göra det. här. De ska sättas på börsen mm. i början av nästa år. Agri, köp eller sälj? För dig. Jag köper ett pass från staten Naurup. Okej. Okay. Ja. Varför? Du har ju redan ett svenskt pass. Jag har ett svenskt pass. Nauru ligger Typ vid Mikronesien. Aha, oh. ja där! Okej. Okay. Mm. Ah, ja. de, de har ett... Ut i vattnet. Mm. <laughs> Men det finns ju väldigt många eh, som säljer medborgarskap. Det har funnits ett bra tag. Det är ett sätt för dem att få in investering. Så Saint -Kitts and Nevis kostar typ 2–3 miljoner kronor för att få, och så vidare. Men det Nauru har gjort, som, är, som jag tycker är smart, är att... De länkar det till eh, allt som ska få dem att lösa klimatkrisen. Så investerar man 100 000 dollar i någonting som hjälper dem, och de bestämmer själva. Är de här sakerna vi behöver hjälp med. Investerar man 100 000 dollar i det så får man ett pass. Och eftersom jag tycker att Så länge vi har kapital som kan röra sig fritt över gränser så bör människor kunna göra det. också. Så är det här ett bra sätt att få folk att få fler, mer rörlighet. För Då blir de ju del av en commonwealth och har liksom, kan komma in i Schengen. Kan de bygga var. vallar? Men människor kan köpa sig ett pass. Ja, det har de kunnat göra äh, väldigt länge. Nu äh, sänks ju ribban. Nu är det en miljon. Istället för tre, fyra, fem. Följdfråga på det. Om man köper ett medborgarskap i Nauru, följer det då med en domänadress som slutar på NU? Jag hoppas nästan det. Jag vet faktiskt inte. Okay. En Nauru heter så? Ja. Är det en demokrati eller något annat? Det har jag ingen aning om. Alltså, Fast på den du köper medborgarskap i en stad som du inte ens vet hur den det ut. Ja, ja, alltså, det det alltså, alltså, –Kan man rösta där? Kan medborgarskapet också innebära att jag har rösträtt där? Det tror jag inte. Bara i eh, landstingsvalet. Eh. <laughs> Vi, kan vi tura, får se vi kan om att jag har rösträtt i Mammons rike. Ja, en kommer ni aldrig att förlora. Det jag ska jag eh, slåss för. Återstår att se om agri.nu blir nästa stora klickraket på nätet. Det Vi säkert vet det är att efn.se är en adress på nätet där ni kan se Mammons rike och andra spännande ekonominyheter. Det får bli sista ordet. Tack för att ni tittar. Tack för att ni kommer tillbaka och tittar om en vecka. Hej då. Det här är en podd av FN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Leo Lagerkrans.